Priserna avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna, på interpellation 68 av Daniel Riazat, Vänsterpartiet, höjningen av räntan på CSN-lån. Ordet går då först till statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Ordningen är lite kortare än Anders Ygeman. Fru talman, Daniel Riazat har frågat mig om jag har tagit något initiativ till en analys för att granska effekterna av regeringens förslag om att höja räntan på CSN-lån. Han har vidare frågat om vilka skäl som ligger till grund för beslutet att höja räntan på CSN-lån istället för att finansiera omställningsstudiestödet via statens budget. Han har också frågat mig om jag avser att gå vidare med höjning av räntan på CSN-lån trots kritik som framkommit från flera studentorganisationer. Jag vill börja med att understryka att det svenska studiestödet är ett av världens mest omfattande och generösa studiestödssystem. Studiestödet ger möjlighet för till alla, oavsett bakgrund och förutsättningar, att studera vidare. Studiestödet utvecklas ständigt i riktning mot att fler ska rekryteras till studier. Bland annat höjdes totalbeloppet inom studiemedlen 2018 genom en höjning av bidragsdelen med 300 kronor per studiemånad. Ett nytt rekryterande studiestartsstöd som endast består av bidrag infördes 2017, vilket riktar sig till arbetslösa personer med stora utbildningsbehov. Höjda studiebidrag innebär att behovet av studielån minskar och det kan också ha en socialt utjämnande effekt på rekryteringen. Nu genomförs en historisk studiestödsreform med ett nytt offentligt omställningsstudiestöd som ska stödja arbetstagare att kunna växla upp och växla om under sitt yrkesliv. Det kommer att bli enklare för personer med arbetslivserfarenhet att utbilda sig med hjälp av det nya omställningsstudiestödet. Statens resurser är naturligtvis inte oändliga och för att möjliggöra denna reform behövdes studiestödet anpassas. Förändringen om hur räntan på studielån kan beräknas bedömas ha en marginell effekt på rekryteringen. Anpassningen innebär att hanteringen av studielån blir mer överensstämmande med budgetlagens bestämmelser om statlig utlåning. Regeringen har i budgetpropositionen för 2022 aviserat att räntan på studielån bör reformeras. En ny räntemodell kommer innebära att de flesta låntagare betalar ett mindre påslag på räntan. Räntan är idag 0,05%, vilket i princip är nollränta. Att räntehöjningen kan upplevas som ovanligt stor beror såklart på att grundräntan är så pass låg och då kan även en mindre ökning upplevas som dramatiskt. Men även med påslaget är det viktigt att komma ihåg att räntan kommer bli betydligt lägre än andra räntor, det vill säga cirka en 0,5% i ränta för 2023. Tillsammans med studiestödssystemets omfattande trygghetsregler kommer den fortsatt låga räntan vara en viktig del av vårt generösa studiemedelssystem. Centrala studiestödsnämnden har nu fått i uppdrag att ta fram en ny modell för beräkning av räntan på studielån. Myndigheten ska i uppdraget särskilt belysa konsekvenserna för låntagarna. CSN ska slutredovisa uppdraget senast den 15 april 2022 och därefter kommer förslaget beredas inom regeringskansliet. När det gäller konsekvenserna för låntagarna har jag tidigare tagit initiativ till att regeringskansliet med hjälp av CSN har tagit fram inledande uppgifter. De visar att förändringen för låntagaren kommer att bli liten. För en genomsnittlig låntagare som studerat på en eftergymnasial nivå skulle förändringen innebära en ökad kostnad på studielånet som när det betalas tillbaka motsvarar cirka 40 kronor i månaden. För en genomsnittlig låntagare som har studerat på en längre utbildning på 5 år skulle förändringen innebära en ökad kostnad på studielånet när det betalas tillbaka som motsvarar cirka 70 kronor i månaden. För de allra flesta studerande med studiemedel börjar återbetalningen av lånen när studierna är avslutade. Den föreslagna förändringen innebär alltså att en enskildes ekonomi normalt inte påverkas under studietiden.
För den som har betalningssvårigheter finns generösa trygghetsregler där det i vissa fall går att få sitt årsbelopp nedsatt. Avslutningsvis vill jag poängtera att det svenska studiestödet även fortsatt kommer att vara ett av världens mest omfattande och generösa studiestödssystem. Den som studerar idag kommer med stor sannolikhet också behöva bygga på sina kunskaper eller byta yrkesbana. Med det nya offentliga omställningsstudiestödet som aviserats får personer med arbetslivserfarenhet en chans att ställa om under sitt yrkesliv. Det ökar tryggheten för den enskilda arbetstagaren och det ökar omställningsförmågan för företag och anställda på en arbetsmarknad i snabb förändring. Tack. Tack för det. Jag får anmäla att Ilona Szatmari Waldau och Vänsterpartiet och Mikael Rubbestad, Sverigedemokraterna, också anmält sig till denna debatt. Men nu går ordet till interpellanten Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack också till statsrådet för svaret. Fru talman, under pandemin så blev det tydligare än någonsin hur viktigt det är att alla får möjlighet och tillgång till utbildning samt att trösklarna inte ska vara så pass höga utan snarare tvärtom. Rekordmånga sökte sig till högskolor och universitet, yrkeshögskolor och folkhögskolor under denna period. Samtidigt kan vi konstatera att föräldrarnas utbildningsbakgrund, klasstillhörighet och sociala förutsättningar är en faktor som allt mer spelar en större roll för unga personers möjligheter att bli antagna och klara av högre utbildning. Nyligen så presenterade regeringen, som också statsrådet tog upp här, ett förslag om ett nytt omställningsstudiestöd. Omställningsstödet ska göra det enklare för personer med arbetslivserfarenhet att vidareutbilda sig eller läsa en helt ny utbildning för att stärka sin ställning på arbetsmarknaden. Det här är en väldigt bra idé. Vänsterpartiet tycker att det här är en bra idé. Men samtidigt så föreslår man att reformen ska finansieras genom en extrem höjning av räntan på CSN:s skulder från dagens 0,05% till mellan 0,5 till 0,6%. Det här har ju också mött stora protester. Det finns väldigt få som har talat sig varma om denna reform som regeringen har föreslagit. Tiotusentals personer befinner sig idag hos Kronofogden på grund av skulder som de har fått, av studieskulder som de har haft problem med att betala tillbaka. Antalet skuldsatta har ökat genom åren och där har man även höjt påminnelseavgifterna för de som inte har kunnat betala sina avgifter. Därför är det svårt att förstå varför regeringen i detta läge väljer att höja räntan så pass mycket, att chockhöja räntan och därmed också skuldsätta ytterligare personer, vilket bland annat leder till att man höjer trösklarna till högre utbildning. I och med detta väljer också regeringen att ställa ungas möjligheter till utbildning mot äldres möjligheter till att kunna ställa om mitt i livet. Det här är någonting som vi starkt motsätter oss från Vänsterpartiet. Därför ställde jag då dessa frågor till statsrådet, som jag tycker att svaren inte riktigt, att det inte har blivit riktigt besvarade, att frågorna inte har blivit det. Det var ett, om statsrådet har tagit något initiativ till en analys att granska de negativa effekterna av regeringens förslag. Det andra var vilka skäl som ligger till grunden för beslutet. Och det är egentligen den frågan som jag fastnar på mest här när jag läser svaret. Vilka skäl ligger till grund för beslutet? För det kan ju inte vara så att om vi har ett bra system där det i princip är nollränta, vi har ett av världens mest generösa studiestödssystem som statsrådet själv tar upp, så ska vi se till att försämra det för att vi helt enkelt ska finansiera en annan reform. Det här är ganska obegripligt och det är väldigt få studentorganisationer och andra organisationer som är involverade i det här som förstår. Varför kan inte regeringen finansiera detta genom den befintliga budgeten? Och där kommer ju argumentationen om att budgeten och statens finanser är inte oändliga. Det är ingen som påstår att det är oändligt. Men har man i så fall inte tillräckligt mycket i budgeten för att kunna satsa på ett omställningsstudiestöd, då kanske man ska se till att skapa de intäkterna på ett annat sätt. Inte genom att skuldsätta ytterligare tusentals studerande. Tack, fru talman.
Tack för det. Då går ordet för inlägg till Ilona Szatmári Waldau och Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Den aviserade höjningen av räntan den går ju stick i stäv med ambitionen att minska snedrekryteringen till svenska lärosäten. Sveriges generösa studiemedel med en bidragsdel och en lånedel med låg ränta har varit och är en viktig del för att arbetarklassens barn ska studera vidare. I CSNs undersökning om huruvida studenter skulle studerat utan studiemedel är det hela 66% av studenterna med lågutbildade föräldrar och 44% av dem med högutbildade som troligen inte skulle ha studerat utan studiemedel. Generösa studiemedel är alltså viktigt för att inte bara barn till högskoleutbildade föräldrar ska kunna studera vidare. Det finns också undersökningar som visar att studenter är mer benägna att ta lån ju högre utbildning deras föräldrar har. CSN:s statistik från 2020 visar att bland dem vars föräldrar var förgymnasialt utbildade så studerade hela 46% utan studiemedel vid universitet och högskolor. För dem med gymnasialt utbildade föräldrar var det andelen 29% och för dem med eftergymnasialt utbildade föräldrar var andelen 24%. Andra undersökningar från 2020 visar att barn till lågutbildade och yrkeselever på gymnasiet har en betydligt mer negativ inställning till lån. Låneaversionen kan därför antas bidra till den sociala snedrekryteringen. Redan idag är det vanligt att studenter med kortutbildade föräldrar finansierar sina studier genom arbete. Det är också den gruppen som i lägre grad klarar sina studier. Arbete påverkar ofta studierna negativt. Studiemedelssystemet borde underlätta för arbetarklassens barn att studera vidare. Men nu väljer regeringen att försvåra det. Förändringen om hur räntan på studielån kan beräknas bedöms ha en marginell effekt på rekryteringen, säger statsrådet i sitt svar till Daniel Riazat, utan att nämna vilka det är som kommer att avstå från att låna. Den marginella effekten består då troligen av barn från studieovana hem som kommer att avstå från studier av oro för att skuldsätta sig. När regeringen för snart ett år sedan meddelade att räntan för 2021 skulle vara 0,05%, då sa statsrådet Matilda Ernkrans i sitt pressmeddelande: en ännu lägre ränta är positivt för låntagarna och gör vårt generösa studiemedelssystem eller studiestödssystem mer attraktivt. För ett år sedan innebar en låg ränta att studiestödssystemet blir mer attraktivt. Idag har det en marginell effekt att man höjer räntan. Det är en snabb åsiktsglidning av statsrådet. Ränta på studielånet följer ju dessutom ränteutvecklingen i stort då den baseras på statens genomsnittliga upplåningskostnad de tre senaste kalenderåren. En höjning av statens upplåningskostnad innebär en högre studielånsränta. I en tid när den sociala snedrekryteringen till högskolan ökar, då borde vi inrikta politiken på att minska snedrekryteringen, inte öka den ytterligare genom att ta beslut som får de som är tveksamma till att skuldsätta sig att avstå från att låna under studietiden. Det här riskerar att leda till en ännu större snedrekrytering. Vad är det för marginell effekt som statsrådet räknar med? Och har regeringen analyserat effekten på snedrekryteringen? Tack. Tack för det. Då går ordet till Mikael Rubbestad, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att tacka Vänsterpartiets Daniel Riazat för att väcka en mycket viktig fråga som jag annars hade tänkt interpellera om. Men däremot kanske vi har lite olika tankar om hur omställningsstudiestödet kan finansieras. Omställningsstudiestödet det syftar då till att ge personer möjlighet att, precis som namnet antyder, ställa om senare i livet och antingen vidareutbilda sig eller nyutbilda sig. Och förslaget i sig är bra och jag tror nog att det kommer att vinna de flesta partiers bifall. Däremot så innebär ju som sagt förslaget som debatt redan varit inne på att räntan höjs från 0,05% till mellan 0,5 till 0,6. Det är alltså mer än en tiodubbling som föreslås.
Och här, fru talman, vill jag vara väldigt tydlig med att kommunicera att Sverigedemokraterna, vi säger nej till en sån höjning. I januari 2021, då frågade jag statsrådet om de 395 miljoner kronor som betalas ut i studielån till studenter som riskerar att lämna landet eller gå under jorden. Enligt Sveriges Radios larmrapport då så angavs att, citat, utsikterna för de svenska skattebetalarna att få igen pengarna bedöms i det läget som mycket små, slutcitat. I maj så ställde jag frågan på nytt till statsrådet eftersom jag inte hade erhållit något tillfredsställande svar enligt min bedömning. Och summan hade då ökat till 490 miljoner, det vill säga en ökning på 95 miljoner på ungefär 3 månader. Cirka 700 000 kronor per dag om man slår ut det under den här perioden. I juni så blev jag därför tvungen att fråga statsrådet för tredje gången, och den gången då via en interpellation, hur hon avser säkerställa den här återbetalningen. Och jag bedömer att jag inte fick något tillfredsställande svar då heller, mer än att statsrådet bevakar frågan. Sedan i somras så har väl den här summan sannolikt ökat ytterligare, och utgår vi då från takten 700 000 kronor per dag så befinner vi oss någonstans runt 600 miljoner kronor på sista raden nu. Det är således uppenbart att regeringen rent ekonomiskt inte har någon plan för hur den här reformen ska kunna införas utan att det drabbar skötsamma studenter. Så att min fråga är väl egentligen, varför agerar inte statsrådet för att säkerställa att de här medlen, totalt över 0,5 miljard kronor, återbetalas till svenska folket och därmed kan finansiera omställningsstudiestödet istället för att räntorna ska höjas för de personer som är kvar i landet och faktiskt sköter sina betalningar? Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack fru talman och tack för debatten omkring detta ämne. Jag har ju kommenterat regeringens förslag både på presskonferenser och i medier, men det är väl också bra att det blir en debatt i riksdagen omkring detta. Jag tycker att det är viktigt, för jag menar att det förekommer en del överord i denna debatt och diskussion om detta, som jag är orolig för att det bidrar till en ökad oro omkring detta, och det tycker jag är olyckligt. Jag själv kommer från ett arbetarhem. Jag var den första i min familj som fick möjlighet att studera vid en högre utbildning. Så jag vet vilken betydelse det svenska utbildningssystemet har tillsammans med vårt studiemedelssystem med låg ränta har. Det möjliggör idag för närmare 400 000 personer lite till att kunna studera på en högre utbildning i Sverige. Fler än så studerar med studiestöd. Jag tror att det är närmare 560 000 personer. Vi lägger gemensamt ungefär 16 miljarder på studiestöd för 2022 planerar vi göra. 78 miljarder på utbildning när det gäller på våra universitet, högskolor och forskning. 5,4 miljarder på vuxenutbildningen. Och jag vill hävda att det parti jag själv företräder, Socialdemokraterna, som har gått i bräschen för de reformer som ger alla, oavsett bakgrund, möjlighet att kunna studera vidare. Det är vi som har prioriterat att kraftigt bygga ut vuxenutbildningen och den högre utbildningen, både i antalet utbildningsplatser och lärosäten, och utöka studiebidraget. Och det här har starkt bidragit till att bredda rekryteringen till vuxenutbildningen och till den högre utbildningen. Och därmed låta ambitioner, fallenhet och begåvning styra, inte bara ens bakgrund. Nu går vi fram med en historisk stor studiestödsreform som rör arbetsmarknaden och studiemedelssystemet. Och då anser regeringen att det var rimligt att se över hela studiemedelssystemet. Och jag vill återigen säga att förändringen som vi talar om här, det är en förändring på från 0,05% till 0,5%. Alltså 0,45 procentenheter, ingenting annat. Och det man ska betala är 0,5%. 40 kronor eller lite till. 0,5% är det du ska betala för lån genom vilka du har fått en utbildning utan några avgifter. Du har fått levnadsomkostnaden under din utbildning. Du har fått ett studiebidrag under din utbildning. 0,5% ränta på dina studielån. Det är det som förslaget ligger. 0,5% för egna lån som har gett dig ett jobb, en god inkomst och trygghet. Och när det gäller konsekvenserna för låntagarna så har jag tagit initiativ tillsammans med regeringskansliet och med hjälp av CSN att ta fram inledande uppgifter. Uppdraget ligger nu hos CSN att återkomma med hur den här räntemodellen ska se ut. De här inledande uppgifterna visar att förändringen för den enskilda låntagaren kommer att bli liten.
Ambitionen är ju också att låntagarnas ökade kostnad för lånet i vissa fall behöver kan tas ut bara genom en förlängd återbetalningstid och inte påverka månadskostnaden. Regeringen arbetar för att bredda rekryteringen. Vi har genomfört en höjning av bidragsdelen på 300 kronor. Vi har genom kunskapslyftet tillfört 160 000 nya utbildningsplatser i komvux, yrkesskola, folkhögskola, universitet och högskolor. Vi lägger i budgeten nu förslag om förstärkningar för de som har funktionsnedsättningar, hur man kan få bättre tillgång till studier. Vi har permanentat stödet till studenthälsan. Vi har satsat på att höja kvaliteten i distansutbildningen och inte minst för studieovana personer som arbetar på distans. Så det här är en regering som står för en högre utbildning och ett starkt generöst studiemedelssystem. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack till statsrådet. En gång i tiden så stod socialdemokratiska ledare i den här kammaren och talade om hur man ska se till att fler kan ta del av studier på lika villkor genom låga räntor, genom att se till att helt enkelt ha ett studiestödsystem som fungerar för alla. Det statsrådet och regeringen försöker göra här och nu, det är ju att förminska effekterna av vad detta kommer att innebära. Och då har man inte lärt sig någonting från de effekterna som det redan har fått av att man till exempel har höjt påminnelseavgifterna. Man har inte lärt sig om vad det innebär att vi lever i ett samhälle idag där klyftorna ökar och där människor faktiskt inte har råd ens med de där 50 kronor extra som statsrådet använder som ett argument för att det här inte skulle ge några effekter. Då glömmer ju statsrådet också att nämna att det här är ju inte någonting du betalar av på 5 månader. Det här är någonting du betalar av under tiotals år, vilket gör att skulderna blir väldigt höga och de blir betydligt högre än idag. Jag har inte hört statsrådet heller svara på vad tänker man göra för att minska antalet studerande som blir skuldsatta. Och då ser man ju att det finns möjligheter att få nedsättning, att man har höjt bidragsdelen i studiemedlet. Vilket för övrigt bör tilläggas att det var Vänsterpartiets krav för att budgeten skulle gå igenom under 2018. Det var bland annat frågan om 300 kronor i höjning av studiemedlet. Det var inte någonting som kom från regeringens sida. Men man vill inte svara på den här frågan att vi redan har tiotusentals studenter och unga människor som har blivit klara med sina studier och som är skuldsatta, som inte kan betala av dem och som hamnar hos Kronofogden. Är det här den nya socialdemokratiska politiken? Är det att gå från att vilja tillgängliggöra utbildningen för alla till att stå och raljera om 0,05% till 0,5% och försöka på något sätt måla upp bilden av att det här inte skulle ge en effekt? För i så fall så skulle det ju i och för sig vara ganska talande för utvecklingen inom regeringspartiet. I andra länder som jag nämnde i mitt förra anförande, som till exempel USA, så kollar man idag på Sverige. Man skryter om att det systemet som Sverige har är ett system för framtiden även där. Vi har organisationer världen över som pratar om att inga studenter ska vara skuldsatta, att man ska göra avskrivning av skulderna. I det läget så väljer en socialdemokratisk regering som varmt talar om att man vill tillgängliggöra utbildningen för arbetarklassens barn att fler ska skuldsättas, att färre ska våga ta chansen till att utbilda sig. För vad? För att man vill finansiera en annan reform som är bra men som man inte har med i sin ordinarie budget. Det här menar jag inte är seriöst agerat av regeringen, och jag menar också att svaren må vara, vad ska man säga, statsrådet må ha utvecklat sina svar här från talarstolen, men faktum är att det inte löser det akuta problemet, och det är att fler människor kommer att bli skuldsatta. Har statsrådet ett svar på hur man tänker gå tillväga för att det inte ska bli så? Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Ilona Szatmari Valda och Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman.
Det är positivt att regeringen har lagt samma förslag som Vänsterpartiet länge har drivit, som till exempel stöd till personer med funktionsnedsättning, som statsrådet nu nämnde. Men när det gäller studiemedlet och studielånet så konstaterar jag att statsrådet faktiskt inte har svarat på min fråga hur effekterna kommer att bli på den som drar sig för att skuldsätta sig. Kommer de att få fortsätta arbeta vid sidan om? Och hur arbetar man för att studielånet ska rekrytera fler från arbetarklassen till högre utbildning? Jag drar mig också till minnes när jag själv jobbade på CSN och jobbade just med återbetalningsfrågor. Det var under en period, det är några år sedan nu, men det var under en period när räntan var väldigt hög. Den väldigt höga räntan under väldigt många år gjorde ju också att räntan på studielånet gick upp. Många som ringde till CSN för rådgivning, för att få uppskov och så vidare, de hamnade ju i att deras skuld bara ökade och ökade och ökade. För många med stora skulder så innebar dessutom den höga räntan att det de betalade under året inte ens täckte ränteökningen. När året var slut hade deras skuld ökat trots att de betalade den avgift de skulle. Nu har vi en låg ränta och vi är inte i det läget. Men så som systemet är uppbyggt så innebär ju det att när och om räntorna går upp, då höjs räntan på studielånet och så läggs det på 0,45%. Och som regering så menar jag att man måste se framåt. Man kan inte bara utgå från dagens läge, utan man måste se framåt och ta konsekvenserna av framtiden. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Mikael Rubbestad, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag kan tyvärr konstatera att jag inte heller den här gången då det fjärde försöket i ordningen får något egentligen ordentligt svar för hur statsrådet avser agera för att säkerställa återbetalningen, även om jag tror att statsrådet tycker att hon har gett ett svar. Men ett rimligt svar enligt mig hade kanske varit att säga att ja, självklart ska dessa medel återbetalas. Jag har gett ansvarig myndighet uppdrag att vidta åtgärderna X, Y, Z, och självklart kommer inga ytterligare medel att betalas ut tills att det här är åtgärdat. Men nej, istället för att åtgärda bristerna i sin politik så höjs räntan för skötsamma studenter. Men jag avser ge statsrådet ett annat tips på vart medel kan hämtas så att räntan faktiskt inte behöver höjas. Och då talar jag om studiestartstödet. Studiestartstödet är en bidragsform som innebär att nyanlända individer inte behöver eller slipper ta studielån och istället erhåller bidrag. Stödet innebär således en ojämlik snedvridning i studiefinansieringen. 6 300 personer erhöll studiestartstöd under 2019 och 70% studerade med utländskt medborgarskap. Och enligt en samlad bedömning så sägs att ungefär hälften hade studerat även om de inte hade fått studiestartstödet. För 2022 då föreslår regeringen 400 000 kronor för studiestartstödet. En reform som vi i Sverigedemokraterna menar bör avvecklas snarast möjligt. Vi menar att inte en enda krona ska satsas på politik som leder till snedvridning, skapar ojämlikhet eller försöker trixa med statistiken. Sverige har som sagt redan kanske världens mest generösa system, och vi ska inte behöva muta människor att börja studera. Så, varsågod statsrådet. Två förslag som ger regeringen ungefär 1 miljard mer i plånboken och därmed innebär att omställningsstudiestödet kan genomföras utan att behöva höja räntan för CSN-lån. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Nej, men den sista frågan från Sverigedemokraterna där borde väl egentligen gå till Vänsterpartiet. För ni är ju överens om att ni vill ha ett omställningsstudiestöd. Ni är också överens om att det förslag som regeringen har lagt fram till att finansiera det första steget här, att ni vill avvisa det. Så då är väl snarare frågan inte till regeringen utan till Vänsterpartiet om vad man vill använda den alternativa finansieringen. Jag känner mig nog ganska trygg med att det inte är Vänsterpartiets politik, men det får Vänsterpartiet svara på. Jag tycker att det är viktigt att vi i den här debatten som andra debatter säger som det är. Den förändring som vi föreslår från regeringens sida är 0,5%. Man ska betala 0,5% ränta på de studielån som man redan har tagit när man betalar tillbaka dem. Och för den halva procenten som vi lägger på i förändrat räntebidrag så förstärker det statskassan med någon miljard. Vi väljer att lägga det på ett första steg i omställningsstudiestödet. Nu ska vi ju komma ihåg att omställningsstudiestödet är ju fullt utbyggt, kommer det kosta uppåt
uppåt 9 miljarder. Så det är verkligen inte så att det är verkligen så att vi kommer att behöva anstränga oss också framåt i tiden och använda klokt och bra pengar för att fortsätta finansiera omställningsstudiestödet. Men det här första steget, det möjliggörs genom att vi gör en förändrad räntemodell. Men det är 0,5% ränta som ska betalas på de studielån som man redan har tagit. Så fler, det är inte så att fler skuldsätts, men de skulder som man har kommer man få betala 0,5% ränta. Och studenter som inte kan återbetala sina skulder på grund av att man har fått en sämre ekonomi, så finns det trygghetsregler som används också i de här fallen. Och det tycker jag är viktigt att komma ihåg. När det gäller höjningen av bidragsdelen i bidragsdelen när det gäller studiemedlet, så är det, jag är helt okej med och tycker det är bra att Vänsterpartiet och Socialdemokraterna och regeringen kunde möta sig att höja studiebidragsdelen med 300 kronor. Men det här är också en etablerad socialdemokratisk politik. Så sent som på vår kongress här i helgen så tog det socialdemokratiska partiet ställning. Sa att vi vill ha ett omställningsstudiestöd, men vi tycker också att vi som parti att bidragsdelen i studiemedlet också kan behöva höjas framåt i tiden. Så det är absolut också en socialdemokratisk politik. Det vi ska komma ihåg i det som vi gör när vi nu lägger fram en historiskt stor studiestödsreform som faktiskt omställningsstudiestödet är för redan yrkesverksamma. Att vi i detta då tyckte att vi skulle se över hela studiestödet och hur vi hanterar en förändring när det gäller räntan. Det handlar ju också om budgetlagens bestämmelser om statlig utlåning. Det har riksdagen beslutat om. Och där säger man att det ska tas ut en ränta som motsvarar statens förväntade kostnad för lånet. Och det avser bland annat upplåningskostnaden och förväntade förluster. Räntan på studielånet är idag subventionerad på så sätt att staten inte tar betalt för den förväntade förlust som följer med kreditrisken i lånen, utan endast för statens upplåningskostnad. Så en förändrad räntemodell innebär också att hanteringen av studielån blir mer i överensstämmelse med det som är budgetlagen och som Sveriges riksdag har beslutat om. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, statsrådet. Vi får nog ändå, jag måste ändå börja med att säga att vi må vara flera partier som är emot det här sättet att hantera omställningsstödet på, men Vänsterpartiet gör det inte av rasistiska skäl, och vi är alltså inte överens med Sverigedemokraterna om den frågan som nämndes tidigare i talarstolen. Det vill jag bara poängtera. Det som är väldigt viktigt att säga när det kommer till studiemedelsfrågan, som statsrådet också nämnde precis, höjningen på 300 kronor, så ska vi ändå komma ihåg att även om det är någonting som Socialdemokraterna på pappret ska driva, så var det ju någonting som Socialdemokraterna också motsatte sig i förhandlingar. Det var ju någonting Vänsterpartiet fick driva in i det sista för att få igenom. Vi ville ju ha en högre höjning än de 300 kronorna, men jag är också glad att ni till slut gick med på de 300 kronorna i ökning. Jag blir också lite bekymrad när statsrådet säger att det här är mer förenligt med budgetlagen och statens upplåningsregler. Betyder det här att den svenska regeringen har brutit mot de här reglerna och lagstiftningarna under alla år? Det vore ju verkligen bekymmersamt om det är så att man har gjort det. Men så är det självklart inte. Självklart ska vi från riksdagen och regeringen kunna subventionera. Det är ju det som är också syftet. Vi är med och betalar för att se till att fler kan studera. Vi vet att vi lever i ett samhälle där allt fler behöver ha tillgång till högre utbildning. Och därmed måste vi skapa ett system som är i världsklass. Och vi har ett system som är i världsklass. Varför då försämra det systemet? När andra länder som inte har lika bra system kollar på oss och säger det systemet vill vi ha. Då säger Sverige det systemet vill vi inte ha. Vi vill göra det här sämre. Och så står man och raljerar om att det är små summor det handlar om. Jag menar helt enkelt att det här är ett slag mot alla de som vill studera och som studerar. Och det här chockhöjningen måste stoppas. Och vi vet att studerandeorganisationerna är överens med oss i detta. Jag hoppas att regeringen ändrar sig i det. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Matilda Ernkrans. Varsågod.
Tack, fru talman. Räntan är som jag tidigare konstaterat 0,05% idag, vilket i princip är nollränta. Att räntehöjningen, när man nu då i det här förslaget ska betala 0,5% på sina lån, kan upplevas som ovanligt stor beror ju såklart på att grundräntan är så pass låg, och då kan ju ökningen också upplevas dramatiskt. Men jag tycker att det är viktigt att vi här i Sveriges riksdag ändå försöker hålla oss så mycket vi kan till vad som faktiskt är förslaget som ligger på bordet. Och återigen, med den här föreslagna räntan på studielånet, med den här ränteförändringen, som då kommer man betala 0,5% i ränta. Och med 0,5% i ränta så är det fortfarande en väldigt, väldigt låg räntenivå och betydligt lägre än andra räntor. Och det tillsammans med studenters möjligheter till månadligt studiebidrag, omfattande trygghetsregler, en fortsatt låg ränta, så kommer Sverige också fortsatt ha ett av världens mest generösa studiemedelssystem, som vi nu också förstärker med ett nytt omställningsstudiestöd. Och jag är stolt över det offentliga omställningsstudiestödet som vi nu har aviserat, som ger människor med arbetslivserfarenhet en chans att ställa om under yrkeslivet. En golvläggare som ska kunna ställa om till elektriker mitt i yrkeslivet med 80% av sin lön. Ett vårdbiträde till undersköterska, en maskinoperatör till yrkeslärare. Det här är en fantastisk reform när vi, inte minst när vi nu går in i en ny grön industrivåg och vill fortsätta att förstärka välfärden. Sen är ju statens resurser inte oändliga, men jag är övertygad om att det här nya omställningsstudiestödet är absolut nödvändigt. Det kommer öka tryggheten för den enskilda arbetstagaren, öka omställningsförmågan, och vi kan ta ett historiskt första steg i denna studiestödsreform för yrkesverksamma i den här riksdagen här med det förslag som ligger på riksdagens bord, och jag hoppas att riksdagen kommer att göra det. Tack! Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 68 av Daniel Riasat, Vänsterpartiet, höjningen av